För några dagar sedan meddelade Spago Nanomedical att deras läkemedelskandidat Tumorad visar god säkerhet i prekliniska studier. Med mig på länk idag för att prata mer om det här har jag bolagets vd Mats Hansen. Varmt välkommen Mats. Tack så mycket Kajsa. Först och främst Mats, vad betyder det här för den fortsatta utvecklingen av Tumorad? Ja, men det här är helt avgörande för starten av den kliniska utvecklingen med Tumorad. De regulatoriska studier och det program som vi nu har genomfört, det är ett krav från myndigheterna för att kunna godkänna en klinisk prövningsansökan. Så att det här är jätteviktigt. Och nu har vi dessutom visat med Tumorad, att Tumorad-partiklarna är säkra att ge i doser som är vida överstiger de som vi har tänkt ge i klinik. Och vi har också visat att materialet, det radioaktiva materialet hamnar på ställen där vi vill att det ska hamna, vilket också öppnar för en dosering enligt plan. Och det här är såklart jätteviktiga slutsatser för oss som innebär att vi med gott självförtroende kan gå vidare mot klinik med Tumorad och inleda den planerade första kliniska prövningen under nästa år. Sen kan jag också meddela här, vi har helt färska data som vi fick nu som pekar på att vi har en väldigt fin stabilitet av de radioaktiva partiklarna. Mer än dubbelt så långt faktiskt än preparat som finns på marknaden idag, till exempel Lutathera. Och det här öppnar såklart för en förenklad klinisk logistik och underlättar den kliniska användningen. Så vi är jätteglada för det här. Så väldigt viktiga resultat helt enkelt. Och hur pass viktigt är Tumorad för Spago? Ja, men det är jätteviktigt för oss. Det projektet och läkemedelskandidaten SN201 etablerar ju vår plattformsteknologi även inom terapisidan. Vi har ju sedan tidigare visat att plattformen med vårt diagnostikprojekt Spago Pix visat att plattformen lämpar sig väl för cancerdiagnostik genom MR-imaging. Och vi har också visat att vi kan designa partiklar som ansamlas i tumörer på ett väldigt bra sätt. Och det här öppnar ju då för precisionsbehandling med Tumorad. Så att ett viktigt projekt såklart. Och vad skulle du säga är det som gör Tumorad så unikt? Ja, men med SN201 då, läkemedelskandidaten, så har vi möjlighet att behandla cancer med radionukleidterapi som är spridd och som sitter på ställen som man inte kommer åt eller som har slutat svara på till exempel cellgifter. Och radionukleidterapi av cancer är ju väletablerat, har funnits länge. Man vet att det är väldigt effektivt, men problemet har ju varit att komma åt tumörer som sitter illa till eller som sagt metastaserad cancer. Så att här har vi en edge också i det att Tumorad har öppnat för en ganska bred användning av det här konceptet som gör att vi kan liksom välja väg här i den kliniska utvecklingen. Antingen gå på väldigt stora indikationsområden eller gå på mer nischade orphan drug indikationer. Och i slutändan så tror vi ju att man kommer kunna använda Tumorad inom flera olika cancerformer. Och vilka alternativ finns det då idag? Ja, men de alternativ som finns idag, det är ju standardbehandlingarna. Kirurgi, extern strålning, cellgifter. Och sen finns det nya preparat som är väldigt nischade, immunpreparat till exempel, eller radioaktiva substanser som också är väldigt nischade mot specifika cancertyper. Med Tumorad då, som jag sa, så har vi möjligheten att komma åt cancer mer brett. Och vi har också möjlighet att använda bilddiagnostik eftersom det här är radioaktivt för att välja ut patienter som ser ut att kunna svara på behandlingen. Så att det här är ett helt nytt sätt att komma åt patienter som är svåra att behandla idag. Så nu har ni då visat på god säkerhet i prekliniska studier. När tror ni att ni kan testa på göra kliniska tester i människor? Ja, men det här är ju då en avgörande milstolpe, slutförandet av det regulatoriska prekliniska programmet.
och som jag sa inledningsvis helt avgörande för att kunna gå igång med kliniken. Nu förbereder vi det kliniska programmet på olika sätt. Vi kommer att ha dialog med myndigheter och vi kommer att bygga all dokumentation som krävs för en klinisk prövningsansökan. Vi kommer att tillverka material och så vidare. Och planen är att kunna inleda studien under nästa år. Men Mats, hur stor kommer den här första kliniska studien att bli då? Ja, men målet är att sätta en studie där vi både tittar på säkerhet, som man alltid gör i de första kliniska studierna, men också på effekt, det vill säga vilken påverkan kan vi ha på tumörerna. Så att i det perspektivet så kommer det här att handla om en så kallad fas 1/2-studie. Och då kommer vi köra i cancerpatienter. Så just nu pågår arbetet att ta fram studieprotokoll och andra dokument som behövs här. Så att det är lite för tidigt att säga exakt, men jag skulle gissa att studien kommer att bli runt ungefär 30-50 patienter. Och avslutningsvis, var kommer studien att göras? Ja, det är också work in progress kan man säga. Vi tecknade ju avtal med det globala kontraktsforskningsföretaget CMED Group här tidigare i höst. Och deras uppdrag är nu att förbereda studien, både genom att skriva protokoll men framförallt att identifiera sjukhus där det kan vara lämpligt att köra den här studien. Så att vi räknar med att kunna uppdatera marknaden allt eftersom det arbetet löper på framöver nu. Tack så jättemycket Mats för att du var med mig på länk idag. Det låter som att det är spännande tider på Spago Nanomedical. Tack så mycket, absolut.